Jag tänker så här, mogen hud i obalans. Det händer ju att även en mogen hud är i obalans. Ja, men visst kan det vara så. Ja, men verkligen. Det är inte bara hormoner man ska spruta när man är ung, utan de kan ju spruta när man blir lite hela äldre. Hela livet. Ja. Och det är inte bara hormoner. Det kan ju också vara vilken, ja, men, vilket väder vi har och andra saker. Ja. Stress är ju en sån jättestor utlösare för att få obalans i huden. Mm. Problem med magen eller något? Ja. Men utifrån det så finns det ju då olika sätt man kan använda sig av hudvården just för att balansera. Ja, men precis. Vad håller du i? Nej, men jag håller i Rosenserien. Mm. De har bra produkter för en hy i lite obalans, speciellt det här om man har lite röda ytliga blodkärl. Mm. Anti-redness. En stressad hud så lugnar den. En stressad hud så lugnar den. Jättejättebra. Ja, men jag tänkte så här, Caviar har ju också väldigt massa fina grejer. Rengöringen, Clean Face Canola och deras lingonolja. Den är faktiskt otroligt balanserande på alla, för alla åldrar. Mm. Och sen, oftast gör jag ju fuktsusen och får in lite fukt. Så här är ett fuktserum med hyaluron. Så de här tre tycker jag är bra. Du, det här har dåligt med nu så tar jag några för dig här. Så, ja, precis. Vi ställer ner dem. Vi har ju många märken, det har vi ju. Det har vi. Alla har, det finns... Alla har något som är bra. Ja, men det finns något för alla i alla märken. Ja, men lite så. Marie Åkerberg, det är ju vårat... märken som är så otroligt breda. Och de har ju verkligen någonting för att balansera upp för ansiktet. Och nu tänkte jag att kanske inte behöver ta hela rutinen. För vi hjälper ju alla dig att välja. Men jag tänker så här. Att en ansiktsolja gör ju alltid bra resultat. Mm. Att man får in bra fettsyror och vitaminer till huden. Det gör att man får liksom en god balans. Ja, men precis. En renande mask. En peeling. Mm. Eller tvärtom. Först peeling, sen mask. Mm. Jättebra. Och där är ju Face Mask Gentle kanonbra. För den både lugnar, balanserar en stressad hud eller en obalanserad hud. Och jag tog med mig ut Face Protection som är en ansiktskräm med kamomill och lavendel. Som bägge två är sådana örter som verkligen balanserar den här huden. Jättebra. Ja, nej, men det är Maria, var mycket fint. Sen så ger vi lite plats. Mera. Marina Miracle, det som jag tycker är så bra balanserande med henne är ju att hon har probiotika i produkterna. Ja, det hjälper huden att själv hjälpa, höll jag på att säga. Vår egen hudbarriär stärker vi upp. Mm. Och det gör vi bland annat genom en bra dagkräm, som man kan ha som nattkräm. Man kan använda deras rengöring, men den är ju himla bra på att balansera. Mm. Jättehärlig, och så härlig. Den här White Temptation Mask. Är ju också en sån. Kan ju du berätta lite? Ja, det är deras peelingmask som har lera, probiotika. Massera in den för pilande effekt och låt den ligga på. Så pilar även lite syra i den. Och det jobbar just med de här obalanserna och lugnar huden. Mm. Precis som man vill ha. Och då tänker jag att om man använder sig av amarantoljan i vanliga fall. För dig som då använder Marina men har en obalanserad hud. Då skulle jag säga testa herbaloljan. Att köra den en gång emellan. För att balansera. Ja, det tycker jag. Toppen. Herbaloljan är också en sån här bra för alla. Bra för alla, ja. Bra för obalanser i huden. Och jag har hon i sin påse. Det känns som farbror Frippes skafferi. man öppnar och ser vad är det i den luckan. Titta här vad mycket bra grejer jag har. Ja, men MPK då? Har de bra balanserande grejer? Självklart. Det är klart de har. De har ju många bra balanserande grejer för en mogen hud. Och nu är du lite nyfiken på det. Ja, jag tänkte, vad har Maria plockat fram? Ja, men den här till exempel. Ja, deras pärlserum som jobbar med att få en klar, fin hudton, en jämn hudton. Mm. Jobbar med att motverka pigmenteringarna. Mm. Toppen. Och vill man ha lite extra fuktserum och ett bra beauty age serum så är den bra. Och deras ansiktskräm som heter Ametist. Det är också en sån som på en reaktiv och en stressad hud funkar den jättebra. Vi har ju också de nya sommarkrämerna som vi kallar dem. Men, med extra mycket hyaluron och havre. Ja, precis. Mm. Havre som är lugnande. Mm. Och sen hydraserumet då. Samma som vi sa med Gerd, att ett äkta bra fuktserum som ser till att huden binder mer fukt. Det gör ju jättemycket för hud när den är lite obalanserad. Här är bara några av våra grejer. Ja. Men famnen full. Hör gärna av dig till oss så hjälper vi dig att hitta din rutin om din hud är obalanserad.